men hej, jag heter Wickard Stronger, jag kommer från Linköping. Och jag tänkte så här fram på små timmarna att jag skulle göra en liten instruktionsvideo på östgötska. För det är så här, förstår ni, att östgötska män som mig själv, vi har lite svårt att förstå utrikiska. Och framförallt att kanske då förstå djupet på utrikiska. Det blir liksom lite utanpå på något sätt. Det är svårt helt enkelt att få in det. Så jag tänkte att det är inte så alla som förstår östgötska heller. Så jag tänkte att jag tar det på östgötska, så i alla fall goa gubbarna i min region förstår vad jag menar. Och det är så här, förstår ni, att jag ser det här varje dag på en driving range. Så det gör mig lite trött. Det får mig nästan att kräka, som jag ska vara helt ärlig. Alla, de flesta golfarna har problem att komma då utifrån och in. Och slå den här klassiska slicen ute i skogen till höger. Och för att wetta det där felet, då har de, då gör det, då brukar folk stå så här och liksom försöka dra in klubban här bakom kroppen för att komma då lite mer inifrån, som man kallar det, på svingspåret. Och det skapar ju då den, liksom, den andra skruven, precis som man skulle liksom sparkat en fotboll med insidan på foten och bara flippat upp den i vänstra krysset. Men problemet i golf, det är ju så här att det blir ju liksom lite lätt tvärtom. Så när man drar in klubban bakom kroppen här och får in klubban liksom bakom händerna, ja, då bara drar han walked över toppen i värsta öglan. Och det är liksom inte det riktigt man vill ha. Skulle man gjort tvärtom, om jag skulle liksom dratt ut klubban utåt, då hade den förmodligen på vägen ner i alla fall gått inifrån, precis som man skulle då vilja ifall man har det problemet. Men som sagt, inåt, skapar ut och utåt, skapar lite mer inåt. Så försök i alla fall när ni slår en golfsving och dra klubban som ni ser perona göra i det här läget, och se till att klubban behåller sig på linjen och utanför händerna. Nu är ju det här en sopkvast, för jag är ju hemma i huset och där har jag inga golfklubbor. Jag får inte åka och hämta några heller. Men det är liksom det här. I alla fall, se till att aldrig dra klubban in och då dra den jävla ugglan utifrån och in. Utan se till att hålla spåret på golfklubban så att på vägen ner kan jobba på samma sätt ner och få den där goa drån. Och dra en long drive då. Walk ner i fairway. Det är inte helt fel. Ha en fin kväll, gubbarna. Ta hejert!